Och någonting att tyda på paradidim. Och någonting att älska och att hålla kärt. Varför ska man tyda på pippipipipam? Efter guld och guld i pippipipipam. Efter att nå lyckan där, den ändå aldrig är. Aldrig blir man riktigt nöjd, jämt om makten tävlar vi. Om man skulle pruta av något och på sina krav, blev det mera harmoni. Någonting att äta och någonting att dricka och någonting att älska och att hålla kär är allt jag begär. Varför ska man gräva efter guld och sträva, efter att nå lyckan där den ändå aldrig är. Andra må söka efter ting som förgår. Jag för min del är nöjd om bara jag får någonting att äta och någonting att dricka och någonting att älska och att hålla kär. Och någonting att tyda på paradidim. Och någonting att älska och att hålla kärt. Varför ska man tyda på pippipipipam? Efter guld och guld i pippipipipam. Efter att nå lyckan där den ändå aldrig är. Tänk det i alla fall märkvärdigt att folk söker så mycket efter ting som förgår. När jag blygsamt nöjer mig med att bara kunna få någonting att äta och någonting att dricka och någonting att älska och att hålla kär.